startade med fyller 8 år. Och här står jag uppe på eventplatsen i Morland, den här partyplatsen typ. Nu har jag tyvärr hunnit med att göra lite saker här uppe redan. För att jag faktiskt spelade in den här videon en gång redan. Problemet var att någonting hände och allting laggade så otroligt mycket, så jag var tvungen att starta om inspelningen. Och jag förlorade hela förra videofilen. Så vi får ta lite som där. Jag har varit nere vid Morlands brevlåda och hämtat upp den present man får från Star Stable. Det är en värdekod där man får dels 150 starcoins. Dels får man en maskeradmask. Man får en partyhatt till hästen, om den nu går på. Så. Och man får ett blomsterhusdjur. Men klick. Så. Så om vi tittar noggrannare på det. Och så ska vi dra in där. Ser de här jättefina blommorna som är samma som de man fick på Alla hjärtans dag tidigare i år. Förutom att det är en annan färg förstås, uppenbarligen. Sen så har vi den här fantastiskt fina masken som är en helt ny mesh, säger man. En mesh är alltså den här 3D-modellen. Och ja, det är lite ros på. Väldigt fin. Och sen har man partyhatten som är det bästa tycker jag. Jättekult. Älskar partyhattar. Skulle gärna ha en till ryttan också någon gång. Men har inte hästen. Så söt. Så han ska få på sig den. Men Esme ska ha på sig sina örhängen igen. Om det går på. Så. Och hunden vill vi med oss. Så. Och då tänkte jag att vi ska kika lite grann på vad som finns att erbjuda här. Dels har vi här uppe på berget tillgång till den födelsedagsansvariga här borta. Som alla står i just nu. Hon ansvarar för årets födelsedagssätt. Och då innebär att man pratar med henne en gång för att bara sätta igång hennes uppdrag. Och sen kan man gå runt i spelet och hitta gyllene hästskor. Det finns på flera olika platser och jag kommer lämna länkar i videons beskrivning där jag har spelat in videor på hur man hittar alla hästskor i spelet. Det kommer ligga på min andra kanal för att det är lite lättare att ha det där eftersom alla spelare oavsett språk då kan hitta det. Och genom att lämna in dem till henne får man årets födelsedagssätt som är jättevackert. Ni ser en bild på det nu för jag kommer inte visa upp det i den här videon annars. Och ja, så mycket kan jag säga om den saken. Vi har här borta en liten födelsedagsfyrverkeributik. Och jag köpte faktiskt lite fyrverkerier innan jag var tvungen att stänga av inspelningen. Så att vi kan springa upp här. Och skjuta upp fyrverkerier. Tada! Och det här är väldigt nice att göra då det är kväll också. Och det är väldigt nice att göra med andra människor. Så att ifall flera skjuter upp samtidigt ser det ganska snyggt ut. Sen har vi... om vi... Äsch, kom här. Vi ska ut och gå. Här borta har vi den klassiska födelsedagstårtan. Den... jag tror att den är lite annorlunda från tidigare år. Att den är lite omgjord kanske. Så om man går fram till den och klickar på den kan man köpa sig en liten bit tårta. Vi kan köpa en, ska visa er hur det funkar. Så. Sen sätter man sig någonstans, typ här. Sitt. Och då är det här som vid ett café egentligen. Så öppnar ryggsäcken. Man tar sin tårta och sätter den där. Tada! Och så kan man byta runt lite plats sådär. Och det här kanske är en sån här picknickgrej man kan göra. Så man kan öppna upp chatten om man nu chattar. Det gör ju inte jag. Och ja. Och så kan jag lämna den till någon annan stackare som kanske vill ha den senare. Jag har också varit i butiken här borta och köpt en liten födelsedagstårta till min häst. Jag kan titta på hur de ser ut. Jag kan inte mata hästen här uppe tyvärr. De ser ut så här, jättegulliga, med polkagrisar och äpplen och morötter och allting på. Underbart. Så det kan man köpa om man vill, så blir hästen lite glad kanske. Om vi går och tittar här borta finns det en liten picknickplats om man vill picknicka. Det kanske man vill. Åh, förlåt. Men jag ska inte springa på er. Här borta har Mel en liten butik. Mel känner vi igen från Jarlaheim. Hon är ju Talias kompanjon. Och Mel säljer samma grejer som hon gör nere i Jarlaheim. Förutom att hon också säljer 2 stycken partyhattar och 2 stycken masker. Och eftersom de här nu är bara tillgängliga under födelsedagsfirandet. Som pågår i 2 veckor från och med den 2 oktober. Så passar jag på att köpa de här. För jag är en samlare. Och partyhattarna ska jag förstås ha. Det är ju inte en fråga om saken. Och jag köper bara en var. För att jag behöver inte ha flera hästdekorationer. Tycker jag är onödigt.
Eftersom mina hästar aldrig har på sig utrustning i stallen ändå, så behöver jag bara ha en av varje grej. Och dessutom så sparar jag lite pengar på det, så det känns lite ekonomiskt. Då finns ju en scen här som ni ser. Som vi lämnar Ash där. Och så kan man springa hit. Så kan man leka lite grann på scenen om man vill. Och ha det trevligt med sina kompisar. Så jag kan ställa mig typ här. Bredvid de andra tjejerna. Och så, eller killarna. Eller icke-binära. Jag ska inte diskriminera. Och så kan man här använda sig av vad man nu vill. Det är likadant som nere i Talias teater. Det jag tror jag är Kasta. Jag tror det är samma animation som då man gör magi med druiderna och ska så här använda sin runstav typ. Man kan simma. Det är nog min favorit. Så överdramatisk. Och ja, så att man kan använda alla de här. Och man kan använda olika kameravinklar också. Jag tror att... Oj, nu ska jag stopp, sluta simma. Och man kan springa iväg när man vill. Sådär. Och springa upp och se sig omkring här igen också. Jag tror att om jag bara klickar på fyran så kan jag komma tillbaka till mitt vanliga, min vanliga outlook på livet. Så kan jag springa runt där. Och ja. Så här kan man leka om man vill. Oj, det var inte meningen. Ah! Så. Whoops. Ja. Sen har vi tre stycken karaktärer här runt som man kan ta med sig på äventyr om man vill. Då har vi här, vi har Madison, vi har Evergrey och vi har, vad var det mer? Ranja. Och Evergrey har ju inte Penny träffat än. Nu rider ju runt på Esme för att det är ett litet bonusavsnitt det här. Och jag antar att han står här även ifall man nu inte har träffat honom innan. Men då passar också bättre för mig att spela på Esme. Men om jag nu till exempel går och pratar med Evergrey, så kan han tycka att han vill hänga med mig på vad jag nu vill göra. Så han hoppar upp med mig på min häst och sen får jag bara rida runt och göra vad jag vill medan han hänger med. Och han är ju ganska cool den här, han är som en korsning mellan Mad-Eye Moody från Harry Potter och Rafiki från Lejonkungen. Så jag får rida runt och göra vad jag vill. Om jag nu vill tävla eller göra uppdrag eller vad jag nu har. Och sen när jag är klar så bara går tillbaka, dumpar av honom här, klart. Får ingen XP eller någonting för det, det är bara en kul grej som man kan göra om man vill. Och så har vi också den här lilla tävlingsbåden. För att varje dag under företagsfirandet, som nu pågår i 2 veckor, så kan man delta i 1 lopp om dagen som kommer ge 1500 XP till sin häst. Det är ganska mycket, eller det är väldigt mycket. Så helt klart värt att delta i lopp under de här veckorna. Och om du bara vill göra 1 lopp är det här loppet väldigt värt det. Och jag ska försöka ha lite leveling streams lite så, här, så ofta jag kan under den här perioden. Vi kan inte lova att det blir varje dag, men jag ska försöka. Jag försöker också ha ett liv utanför det här spelet. Det går inte så jättebra. Och det var faktiskt allt. Det är inte så jättemycket som händer under årets företagsuppdatering. Men det händer ju andra saker i spelet också. Till exempel så har den här uppdateringen även inredningen i stall uppdaterats. Då menar jag alltså stallen på Jorvik som typ Morland och sånt där. All inredning där, inte stallet som man själv äger. Men det är en fin extra grej som har hänt nu, vilket är väldigt kul. Och dagen efter att den här, det här avsnittet släpps, vilket blir den 4 oktober 2019, har jag spelat det här spelet i 8 år. Det är väldigt lång tid. Och jag säger det varje år så jag spelar in ett företagsavsnitt. Att jag har spelat väldigt lång tid. Och jag känner att om 2 år har jag spelat i 10 år. Herrejösses. Det är inte många spel jag spelat så länge. Det är väl alla Jorvik-spel plus Zoo Tycoon. Så det har varit många år med Star Stable som har utvecklats långt mycket mer än vad jag någonsin kunnat drömma om från början. Det här spelet är väldigt annorlunda från då jag började spela det för snart 8 år sedan. Och jag är väldigt glad över det. För det är väldigt mycket bättre än vad det var då. Och jag hoppas på väldigt många år till där vi kommer få göra mycket roliga saker i det här spelet. Så påminner igen att om ni vill veta mer om de gyllene hästskor som man kan hitta i spelet just nu, så finns det länkar i videons beskrivning. Och förhoppningsvis så ses vi nästa gång.